går bildjournalistik första året. Och jag valde att söka hit för att det är många av mina förebilder inom foto som har gått här. Och jag hade hört väldigt bra om skolan tidigare och hade kompisar som hade gått här också. Men man måste tycka att det är så jävla roligt att fotografera för att gå här, tror jag. Det är en helt underbar utbildning, verkligen. Jag är stormtrivs. Han får fortsätta och du måste nu säga att hon är snygg och sådär. Ja, det är du. Skolan och bildjournalistutbildningen här har ett väldigt gott rykte och det finns många yrkesverksamma fotografer som har gått här och kvaliteten är överlag väldigt hög och lärarna är bra och jag tyckte att sättet som undervisningen fungerar på verkar intressant och man får lära sig bra och relevanta grejer. Och sen framförallt i och med att det är en kvalificerad yrkesutbildning också så har man väldigt mycket praktik. För att få ut mycket av det så tror jag nästan att det krävs att man bor här och är beredd att satsa och lägga ner mycket tid och egen kraft. Man har mycket egen tid som man kan förvalta på ett bra sätt genom egna initiativ. Och det blev perfekt, det blev bättre än jag kunde tro. Jag är faktiskt anställd här egentligen, men fick en arbetsskada. Började plugga in gymnasiet helt enkelt. Så min plan är nu att jag går ut gymnasiet nu till sommaren och sen så kommer jag söka en KY-utbildning, tvåårig. En del kanske bara behöver läsa in vissa ämnen medan jag då har läst in hela gymnasieåren. Det är ju väldigt olika bakgrund. Jag menar, jag har ju kommit upp i över 50 års åldern och sen så spinner det väl egentligen mellan 18, 19 och uppåt. Jag har läst civilingenjör, så har jag läst matematik och jag har läst engelska, jag har läst dataprogrammering. Sen började jag bli nyfiken på de här grejerna, så här med hälsa och så har jag läst näringslära och basmedicin. Jag blev för några år sedan väldigt intresserad av hälsa och av mer alternativsätt och hela kroppen så här, snarare än en medicin, att med dem är kost och olika natur, så att kroppen läker själv genom att stötta. Så det gjorde att jag hittade en utbildning som fanns på den här skolan som heter Naturens medicin. Den här första som ni gjorde, den fick vi också, den skickade ni till oss. Mm. Och då, man måste liksom vara med och förklara de tekniska problemen, att det är den första. Va, är det nya bra? Ja. Varje projekt blir taget på allvar på något sätt. Så det kan bli ganska, det tycker jag är fint. Ingen som säger från början hur man ska göra. Utan, ja, men man får utveckla sina egna idéer på ett bra sätt tycker jag. Så, nej, men det är den bästa filmen.